jag klarar det här rummet, jävla bitch. Alltså det där hände inte. Alltså det här tempet har gått skit. Alltså seriöst, det här är pinsamt. Det är bara för att jag tänkt på vad min nästa display ska vara hela tiden. Och så har det, på grund av det har jag inte tänkt på vad jag håller på med. Så detta tempo har gått freaking worse. Så nice, Alex. Så vi måste göra så här. Och så måste vi bara stå på knapparna. As usual. Vänta, jag tycker det är bättre om vi gör så här istället för att göra det på den sätt. Så, nu får jag stå med kvar på sin knapp istället för att vi ska behöva göra så här. Kom med, Melody. Så ja, och nu är det bara att vi fortsätter neråt. Egentligen. För där nere så finns en gång. Så vi ska ge det. Nu under den här fläkten. Om vi trycker på knappen så åker den där ner. Så vi kan komma upp. Nej, okej. Den var värdelös. Där borta finns den låsa dörren. Och där kan vi gå in eftersom vi fick en nyckel tidigare. Alltså det här är ju fan helt sjukt. Och... what? Det här rummet känner jag inte igen för 5 öre. Hallå, kan du träffa? Ta. Tack. Och sen vad finns? Jag når den. Nice, det här går jättebra. Och den där ögonen står stilla på mig. Nice! Ja, det är faktiskt så nice. Ett läskigt, creepy litet öga som sätter fast vid kroppen. Just kolla på den, det är creepy. Ska han dö eller? Jag får fan trött på detta. Dö. Han dör ju aldrig! Jag har träffat honom till 5-6 gånger! Tack! Alltså, what the fuck? Och rummet är inte klart såklart, för vi måste flyga ända högst upp. Så. Ja, jag kommer! Snart! Så vi måste gå upp här för att typ klara av, eller klara av detta rummet helt enkelt. Man kan inte klara av detta rummet annars, det är logiskt. Och så måste vi kika på det. Och så öppnas porten och så kan vi gå igenom den och så måste vi vänta på min car och så är vi nästan klara med templet och men. Jag tror det är detta rummet, sen är det dags för boss, så det är inte alls långt kvar, men jag har spelat in i 50 minuter. Okej, det är 2 rum till då. Detta, och sen är det det där pusslet. Som inte är så svårt egentligen. Det var jag som tyckte det var jättesvårt den första gången jag spelade. Och det var länge sen. Det är 4 år sedan jag spelade detta spel för första gången. Så Makar måste flyga över. Så vi gör så att Makar, vi styr Makar. I Come Melody. Det som är lite tråkigt med detta templen, det är att man måste spela Come Melody så jävla många gånger. Och så är inte Makar speciellt snabb här. Tjena Link. Säger han till sig själv. Typ, nu ska vi se.
Åh, kom igen! Flyg! Och let go. Och så trycker vi på. Så nu så har den... Nu kan vi flyga över här med Link. Och vi har rätt mycket sånt där magi. Och nu trycker inte jag på fel knapp. Tack. Vänta, va? Vi klarar inte. Fan, jag tryckte fel! Wow. Jag kom inte upp här för va? Eller? Jag kommer upp. Där. Ja, man ska klättra upp. Det här går ju fan sämst. seriöst, detta templet har varit ett missbowl. Det har varit skit. Det har inte gått bra alls. Det gick bra i Earth Temple, men här gick det skit. Seriöst, det är skit här. Det är bara att jag kommer ihåg. Jo, jag lyckades faktiskt komma ihåg, men det gick inte bra att göra de här grejerna. Vänta, du, jag vågar inte. Tack. Och de här dör vi också. Jag tror vi faktiskt fick bara springa förbi dem. Jag orkar inte. Jag har varit i detta tampet till lika länge. Nu springer vi! Och där så är vi i pusselrummet. Som ni ser här så finns det 3 boxar. 3 vindar. Så att vi behöver skorna på oss. Det är problem. Eller det blir inte så mycket problem, men... Vi börjar dock med att flytta denna hit. Så. Nu är det fel. Man ska använda ett av de här. Okej. Man ska använda ett av de här. Nej, fel! Okej, så nu sitter de två fast där. Och då så ska vi flytta. Danna med hitåt. Sätta på skorna. Och så ska vi flytta Danna. Så att vi kan komma över. Där borta. För just nu kan vi inte komma över. Ens. Och sen så ska vi flytta ett till block som stoppar den där. Från att åka. Så, ja, och sen är vi klar med pusslet. Så det är egentligen ett svårt pussel, men jag tyckte att det pussel var skitsvårt i vanliga Winker. Och första gången jag spelade typ. Så, jipp. Det var ju intressant. Fact for the day! Okej, så. Och så sen är det bara flyttar. Så, okej. Så, det är så... Snart klar på detta templet. Tack och lov att jag lyckades faktiskt klara av detta. Det är sjukt att jag lyckas. Och så kommer vi äntligen till den här musiken alltså. Tur att det är copyright claims och sådana här. För annars hade jag höjt musik som fen. För den här musiken är fan bäst. Och så måste vi flytta den lite såklart. Typ. Lite. Och det ser bra ut. Och så. Oh shit. Sätt på. Sätt på! Okej. Upp. Och nu kan vi röra. Wee! Och nu måste vi gå igenom skit långsamt. Så. Men vi kommer i alla fall igenom. Så. That's nice. Också. Så vi igenom och jag råkade sätta upp den här i luften för jag tänkte rulla. Så sätter vi hand där och så spelar vi låt. Nu händer det där igen! Så ja!
Oh shit, oh, ja, vi klarar det i alla fall. Genom templet. Det är ju nice. Och Makar spelar du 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 Och så sprängs porten. Och så sprängs postdörren precis här bakom. Nice. Och vi har inte låst upp någon sån där, så det är ingen idé att vi ens försöker. Nu ska vi se. Finns det någonting i de här? Fairies! Fast det är ingen svår boss, men... visst. Åh, oh, massor med pengar! Massvis. Och såna där... massvis med pengar. Alltså, det var inte så mycket pengar. Och två. Så nu har vi 500 och till. Det kanske inte är så jävla mycket. Men nu är det så boss. Och vi sparar innan ifall det händer någonting skit dåligt. Att det typ är sämst. Men då kör vi! Nu börjar det. Nu kommer det. Nu kommer det Moisture Lake. Jag höjer musiken. På mitt headset. Oh my god. Intromusiken. Yes! Äntligen får jag höra den. Nu blir jag jätteglad där. Och Mulgera kommer upp ur marken. Och ja, han är arg och sånt. Han är en stor orm. Sandorm. Som nu vi ska döda. Det har inte varit speciellt mycket sand i det templet. Men bossen är i sand. Så yeah. Och nu börjar det. Shit. Jag kommer faktiskt att säga, jag bryr mig inte om copyright claims. Jag har redan fått många. Jag höjer musiken. Yeah! Den musiken! Jävlar vad bra den där är! Oh shit. Så det man ska göra är att man ska typ akta sig från när han typ blir... så där i mitten! Och så ska man ska akta sig och typ göra grejer. Man ska akta sig och sen ska man dra till sig hans tunga. Som man ska slå. För det är bra. Då dör han. Och de här är så jävligt egentligen. Kom igen! Och de här är väldigt nice som man lyckas döda. De här är de mest irriterande jävla fienderna i världen. Oh shit! Där blir han stor. Kan du dö bara? Dö! Dö den jävla Mulgera! Alltså jag vill egentligen inte att Mulgera ska dö, för jag älskar den musiken så jävla mycket. Mulgera kanske jag heter, men Mulgera, Mulgera, någonting sånt. Alltså, vem gillar inte den här bossen? Det här är den bästa Zelda-bossen. Tycker jag i alla fall. Jag tycker detta är den bästa Zelda-bossen i Zeldas historia. Eller nej, kanske inte. I musik är den bäst, men sen vet jag inte. Annars, men ja, nice. Alltså, jag ska fan hålla käft. Bara för att den musiken är bäst. Mulgera, eller Mulgera. Så det är, han är inte svår, men musiken är bara... mwah. Den är superbra. Och han dör. Yeah, och Link hoppar! Han är glad över att vi lyckades klara Mulgera, eller Mulgera. Jalhalla. Massor med olika uttal här.
Och ja, det blir ljust där i mitten. Och där så får vi vår häst och gårdshunkunger. Your life increased by one. Och vi har 9 hjärtan, vilket är max vi kommer att ha i denna serien. Och där med Carl hoppar fram till det blåa ljuset. The blue light of doom and destruction. Och det händer. Link, han står så. Och McCall är redo att spela. Och de spelar låten. Som gör så att svärdet blir det bästa. Så att det blir det riktiga mastersord. Det är kraftfullaste svärdet. Kraftfullaste svärdet. Svenska Alex. Och nu får mastersord sin fulla kraft. Och vad händer nu? Det blir ljusare. Det blir mastersord. The monster says to turn. It's play once again houses the blablabla power to repel evil. Så jep. Nu har vi det kraftfullaste svärdet i spelet. Nice. Version B, you're back. Så och nu pratar de om att försöka få till Sol Redry. Dead skin. Croak the ground. Och de pratar om det. Och nu så gör han vårt nästa uppdrag, för nu har vi fått massa sword. Can I show himself about this since well unleashed his fire breath upon him? And what worse, there is not a creature steering in his space of operation in this world. I cannot imagine how it's possible, and yet I can't shake this forbidding feeling I have about Princess Zelda. Link, you must search for all the treasure shards, so we can head back to the Hyrule without delay. Så då ska jag bara kolla på denna incredible chart. Ska man se. Det finns några sådana där. Det finns 5 stycken sådana och 3 stycken sådana där maps. Som vi behöver. Fast det kan ju inte se det. Men vi börjar det i nästa avsnitt av The Legend of Zelda. The Wind Waker HD. Så vi ses i nästa video. Så hej då. Och bye.